mycket avslappnad. Alla arbetsgrupperna är väl intrimmade, så att vi ser fram emot en trevlig afton tillsammans med alla kamrater. Tillsammans, det kan jag garantera er. Nu är det så att ni hörde Hank Misbehaven med Rulles storband. Och när Rotary-klubbarna i Uddevalla, i Rotary-Skansen och Byfjorden och Ljungskile ordnar till vårkonsert, då är det bästa gott nog. Och därför har vi Rulles storband. Jag skulle vilja bara fråga vår kompis Lars Ljung. Hur har du det? Tack, bra faktiskt. Underbart. Underbart, det är ordet. När startar ni den här orkestern? Vi startar alldeles för 5 minuter sedan. Nej. Ja. Det blir lite sent, du. Det är faktum är att den startade upprinnerligen redan 1957. Det här är en lång historia, så den kan man läsa om i programbladet. Så. Bra. Jag tyckte starten gick väldigt bra, Lars. Och nu är det så att... jag heter Sten-Åke Lyngstam och jag ska inte spela, utan Lars, ni ska spela en melodi till. Det blir nog mer än en faktiskt till och med. Men nu, detta första, det var alltså Ain't Misbehaven. Det är vår äldsta låt. Den skrevs av Pet Smaller 1914. Vi spelar gärna äldre låtar första delen av 1900-talet. Det kommer att bli så resten utav kvällen för vår del. Nu ska vi spela en vårsång, kan man säga. Vi har ju inte mycket vårsånger i storbandsrepertoaren. Men ett tydligt vårtecken, det är ju det här när sommartiden. Man ska ställa fram klockorna. Och det ska vi besjunga nu, nämligen Summertime av George Gershwin med vår vokalist Ulrika. Tack, varsågod. Komponerade signaturmelodi.
spännande toner vi får höra med Glenn Miller och rullestolband. Anledningen till att vi sitter här idag är att, som ni har förstått, att Rotaryklubbarna i Uddevalla, vi försöker att samla ihop pengar till ett projekt som vi håller på med sedan många år ute i Kenya. Ett vattenprojekt. Och vi tänkte vi skulle ge er nu en och en halv timmas information om detta. Sen kan ni väl komma tillbaka, Lars. Spela lite. Bengt Frisk, projektledaren, och tillsammans med Evi Berg och övriga här har vi ett gäng som har på med rent vatten i Kenya länge. Bengt ifrån Ljungskile Rotaryklubb, och varsågod Bengt. Tack. Ordet är ditt. Tack så mycket. Ärade publik. Jag ska inte hålla på i en och en halv timme, men kanske drygt det. Visste ni att mer än 2 miljarder människor i världen saknar tillgång till rent dricksvatten? Det är bortåt 30% av jordens befolkning. Det där är inte bra. Det här gäller ju framförallt i de fattiga delarna i världen. Och inte minst i länder i sydvästra Kenya, nära Victoriasjön, där Rotarys läkarbank bedriver hälso- och sjukvård. Tillsammans med dem har vi beslutat att starta ett projekt, eller beslutade att starta ett projekt 2005, som vi kallade Skyddade källor i Kenya, eller Rent vatten i Kenya som det stod. Och vi, det är Rotaryklubbarna här som driver detta nu. Det är Ljungskile, Uddevalla Skansen och Uddevalla Bjurfjorden, Trollhättans Rotaryklubb, och tidigare var också Orust Rotaryklubb med, Lilla Edet och även den gamla klubben i Uddevalla. Vi gör det här därför att vi vet att förorenat dricksvatten leder till väldigt mycket elände. Det leder till hög dödlighet bland små barn. Nästan varje minut dör ett barn under 5 år i världen för att ha druckit smutsigt vatten. Och det blir mellan 800 och 1200 barn om dagen i världen. Man kommer upp i ytan, och där har människor hämtat vatten i sen urminnes tider. Men det dricker också vilda och tama djur, och de förorenar, bajsar ner området, och det här vattnet är väldigt smutsigt. Det är det som är det som orsakar sjukdom. Då gör vi om en sån källa till en skyddad källa som vi ser här till höger. Och att skydda källan innebär att man gräver ut en grop där i den här, gräver ut det här hålet så det blir djupare, fyller det med sten och grus, och det blir ett nytt filter. Det filtret täcks med plastfolie, och så lägger man jord och planterar över och bygger en mur i framkant. Då är det så fiffigt att naturen ordnar det här självt. Alltså marktrycket pressar grundvatten upp genom filtret, och så rinner det ut genom röret i muren här. Nästa bild. Och det vattnet är alldeles rent. Vi ser hur det flödar här klart och friskt. Det är fritt från bakterier, vi mäter det. Och det vattnet som kommer här har inte varit i kontakt med yttervärlden sedan det föll som regn en gång. Nästa bild, ja. Den här nya källan då, den skyddade källan, det blir en naturlig samlingsplats för kvinnorna i byn. Kvinnorna sköter ensamt hushållsarbetet utan hjälp av sina karlar. Och att hämta vatten och bära hem det är en hushållssyssla och utförs enbart av kvinnor. De här kvinnorna har fått en betydligt förbättrad arbetsmiljö tack vare den här skyddade källan. Nästa. Nyttan så här långt är att vi sedan starten 2005 har byggt av 51 sådana här källor i 51 byar. Så att 9050 hushåll i de här 51 byarna, eller tillsammans 62 000 människor, bland de flera elever i skolor som hämtar vatten här också, har fått rent dricksvatten. Och den här källan då är det enda tappstället för rent vatten i respektive by. Det här kostar ju pengar förstås. Jag behöver dem, jag sa, en ledstjärna
ackompanjatören, vad har du fått tag på honom? Ja, alltså Niklas Geidvik, man kan tro att det är min man. Men det är det inte. Jag tror att det är min pappa. En stor applåd för pappa, Niklas Geidvik. Och det är Niklas som har lagt hela, producerat hela programmet idag. Så det tackar vi speciellt för Niklas och Sofia. Men Sofia, vad gör du på dagarna då? På dagarna så... Det är ju lördag idag, vet du, så idag har du ledigt. Idag har jag ju varit i solen mycket innan jag kom in, tycker jag. Men sen på vardagarna så pluggar jag till musikalartist i Göteborg. Där hör ni. Försöker att bli någonting. Underbart. Så ska du fortsätta att sjunga? Ja, jag tycker att jag ska fortsätta. Det blir en till liten låt nu. Eller, det blir en blandning, det blir en medley. Ja, en medley. Sen kommer jag tillbaka lite senare. Varsågod. Men det är ju så här att det finns en väldigt härlig artist som tyvärr har gått bort som heter Lill-Babs. Och då tänkte vi att varför ska vi inte hylla henne lite när vi har tillfället i akt. Så jag är inte så bra på att vissla, men jag tänker om ni kan det så får ni gärna göra det. Men jag kommer tralla lite. Okej, ni är beredda? Ja, några kan vissla. Men leva livet, det ska jag leva.
Så Frida och Niklas kommer tillbaka. Så en stor applåd. Tack. Nu så. Nu har vi nästa person som ska sjunga. De heter Thomas. Och han brukar komma någon gång. Vad är klockan? Här kommer han. Hej Thomas. Välkommen. Vad kul att du kunde komma. Jättekul att vara här. Tack för det. Ska du sjunga eller ska vi ta varsin istället? Spela. Ja, du har det. Med. Vad sa du? Ska du sjunga eller ska du spela? Eller? Ja, jag kan, ja, den är upptagen så jag får väl sjunga då. För jag har hört att du är kyrkomusiker. Ja, det stämmer ju bra. Ja. Och du är sångare. Ja. Och du är stand-up-comedian. Ja, begravningsorganist och ståuppkomiker. Ja. Jag gillar dem. Det är ett spann kan man säga. Ett spann, det är span. Härligt. Ja. Men Thomas, nu är vi väldigt spända på att få höra vad du ska göra nu. Varsågod, scenen är din. Ja, tack så mycket. Han kom med mig när jag drog bort den våren. Som en hund följde han mig tätt i spåren. Jag var glad åt hans sällskap när jag sökte guldets land. Men Kristina, guldet blev till sand. Vi slet ont, ja allt gott fick vi försaka. Ofta grät han och bad, ta mig tillbaka. Men jag vägrade alltid, fast jag tvekade ibland. Blev till sand. Nästa programpunkt är en kille som en del av er kände. De flesta har hört talas om honom. Och han har precis kommit från Kina. På stället han har varit på en turné. Och innan dess var han på en turné i Bangladesh i början på detta året. Och nu är han på väg till USA om några veckor på en turné. Men dessemellan så visste han att vi skulle ha det här fina eventet. Och därför sa han, jag kommer hit till och ställer upp free of charge. Inga problem. Han kommer för han vill göra och hjälpa till projektet Rent vatten i Kenya. Och det är alltså Magnus Rosén. Han kommer och han tillhör Rotarys kungens förening. Här är Magnus. Hjärtligt välkommen. Har du något trevligt att säga till? Ja, först och främst så tycker jag att det känns väldigt angeläget och viktigt att man försöker lösa problemen på plats så att dessa länder och kontinenter också kan växa på ett fint sätt. Och där med vatten är ju kanske det allra viktigaste. Det är ju liksom livets källa på något sätt. Härligt Magnus. Scenen är din. Varsågod. Tack.
på er igen! Hej! Hej, hej! Vad kul att vara här! Ja, du behöver inte sluta applådera för att jag sa att det var kul att vara här. Ni kan fortsätta lite till. Oj, vilken feeling! Tack för den! Tack, tack, tack! Jag tänkte bara, jag har inte så mycket tid efteråt här, så att jag måste besvara både mig själv och er lite tid efter showen. Så jag kommer besvara era, alla era frågor nu här från scenen. Ja, jag är son till prästen Lars Hiding. Ja, han mår bra. Nej, han har inte gått i pension. Oj, vad trevligt att han har döpt och konfirmerat alla dina barn. Så, då vet ni det, så kan jag bara gå sen, så behöver ni inte fråga mig mer om det sen. Det är roligt faktiskt. Jag jobbar ju i Svenska kyrkan, men jag ser att de är inte sponsrat här. Men annars så finns hela mitt liv representerat här inne, har jag alla märkt till. Faktiskt hela min livstidslinje från början finns här. Ska vi se, Peter Wide, är du här? Ja. Ja, okej, min doppräst. Och så ses det. Lindsta, är du här? Stenad? Ja, ni är där, ja, just det. Mina hyresvärdar där. Och så ska vi se, Kjell-Åke, är du? Kjell-Åke? Ja. Ja, han är min begravningsentreprenör. Finns hela min tidslinje här från början till slut, vad härligt. Jag brukar ju sjunga en del på begravningar och sådär. Det är kul att se så många glada människor, för det första det inte var så jättehållande. Men det är kul att sjunga, eller kul, det är inte kul, men det är trevligt att sjunga på begravningar. Det hade varit lite trevligare om folk hade haft lite bättre musiksmak, kan jag säga. Nej, men det är alltså, härom året så var det en kille som ville att jag skulle sjunga Thomas Ledin på hans farmors begravning. Det är inget fel på Thomas Ledin, det var bara det att han ville att jag skulle sjunga den här Du ska veta att jag saknar dig. Kan du tycka att det är rätt passande för en begravning? Jag menar, du ska veta att jag saknar dig. Det finns minnen som aldrig suddas ut, det finns bilder som aldrig tar slut och så här. Det är väl en fin begravningssekt, eller hur? Ja, det är bara det att själva versen börjar med orden Vad gör du nu för tiden? Varför hör du aldrig av dig? Det är ganska så stel, så här, besvärlig stämning att stå på en begravning och fram en likkista och bara Vad gör du nu för tiden? Går du kvar i sand?